Jag har ingen bra penna här. Ha? Du ska vara bra penna. Ska vara penna som kommer hem i min värld. Jag har det. Det vågar jag säga, därför att det är den sista. Det är 10 år sedan jag skrev om senast, och då trodde jag verkligen att det var den sista. Jag var övertygad om det. Jag tänkte inte på honom på 5-6 år. Men då har jag nått en ofantlig unik i hela världen. Och egentligen så tror jag det är svårt att klara de här böckerna faktiskt. Man måste sätta punkter. Man kan inte hålla på med en slags spekulativt rutinskrivande. Det är ju förakt både för publiken och för mig själv på något sätt. Så att, men det finns så, du vet, jag skriver ju mycket annat. Jag ser ju, jag gav till exempel ut en bok som heter Italienska skor för några år sedan. Och det har ju nått ofantligt mycket folk runt om i hela världen. Så att, jag menar, de ska inte glömma att det är bara 25% av det jag har skrivit i kring några år. Ja, jag bor i, alltså, inte på själva ön, jag bor precis innan där. Ja, just. Min fru, alltså Eva Bergman, är ju göteborgska. Ja. Och jag har inget förhållande alls till Göteborg, men nej. En kompromiss var, jag sa, ja, ska vi vara här, då vill jag bo ute vid havet. Ja. Så det är alltså hon som har fört mig till den här trakten. Ja. Men det var ju ingenting. Man är Sära också och skriver lite så. Men som jag sa innan, det blir inga böcker från Sära. Eller? Ja, alltså Kungsbacka, den här lilla staden där centrum där allting finns. Olle här är ju en viktig person som hjälper mig med många saker. Och ja. Det är roligt med den här boklådan. Ja. Också, men jag ska inte, det finns ju också andra. Det är lätt att köpa böcker i Kungsbacka. Ja. Man kan säga. Ja. Hur många böcker säljer du nu då? Idag? Ja. Antalet marken eller ja. Ett 100-tal. Vad kostar boken? 199. Vad säger 200? Nej. Jag ska förklara för dig varför du tittar. Så har de gett ut i rätt i luften. Jo, men det var just det. Och där var det ju lite speciella skäl, till exempel då att där tyckte det var intressant att ha en miljö som är en sorts gränsland, och det är ju Skåne. Det är ju ett gränsland till resten av världen. Dessutom så var det då för 20 år sedan lite intressant att välja en liten stad. På en annan stad innan tankarna, eller? Det var just det som... Det dök upp automatiskt. Denna inspiration som du har, vad får du alltid ifrån? Jag menar, det måste ju, du plockar ju... Det kommer alltså från... Alltså det kan vara någonting jag hör, någonting jag hör någon säga, någonting jag läser, någonting jag tänker, någonting jag drömmer, något jag ser. Alltså, det är ju hela tiden verkligheten som består med mig. Hur var det svårt att få hit Mankell tillbaka i Kungsbacka? Nej, det är det inte. Det är inte. Det handlar mycket om timing, och det handlar om att Henning Mankell, vi har lärt känna varandra via bokhandeln här och via bokmässan. Det är ju där vi har våra plattform, gemensamma plattformar. Så våra bokplatser har inte så mycket med den här ska vara. Den heter Bergsprängaren och den kom ut 1973. Den har kommit ut en ny upplaga sen, och det är en bok som fortfarande betyder väldigt mycket för mig. 83-93, det är 36 år sedan. Den handlar om alltså
en gammal bergsprängare som jag försökte berätta om Sverige under 1900-talet genom hans livsöde. Tack, tack så mycket. Hej, tack så mycket. Okej. Den här gången ska det till...